Lidköping ledningen i den här matchen. Taylor Townsend säkert och nära stolpen. Och igen, och här vinner Norlin bollen på offensiv planhalva för BP. Bra tryck i steget på Norlin. Kan de spela till Rojas Flores? Rojas Flores går på insidan. Rojas Flores spelar den förbi och kvitterar för BP. Och BP kvitterar genom Michel Rojas Flores ganska kort efter att Lidköping tog ledningen. Och Lagerbratt, Lagerbratt vänder om. Lagerbratt testar skott i stolpen och i mål. Och från ingenting så tar Lidköping ledningen med 2-1 här på Grimsta. Vad som skulle vara en otroligt välförtjänt poäng om hon kan sätta bollen här. Det är Alexandersson i målet. Eldina Amic vid bollen. För kvittering och hon sätter den och vi har 2-2 här på Grimsta IP.